och det är klart för start lopp 8. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i dagens dubbels inledning. Galopp direkt för 5 Explosive Peak. Snabba ut invändigt nummer 1 Akela Play, får utvändigt nummer 3 Strong Lover. Det är nummer 1 Akela Play som har hållit upp i innerspåret, får direkt i rygg nummer 12 Mr. Chabashena. Det blev andra häst i andra spår för nummer 7 Lucifer Sam. Men nu den första svängen, nummer 1 Akela Play som leder. Ska strax upp och passera 500 meter och travat 500 meter på tiden 19,3. Hittar längre ner på innen 8 Radio Gaga. Andra utvändigt för 7 Lucifer Sam. Tredje utvändigt nummer 11 Rado SV. Fyra på innen nummer 2 Hot Hot Hot. Som följs i femte invändigt av 9 Echo Elholm. Som fjärde i andra spår nummer 6 Balance Rudder. Då är nummer 7 Lucifer Sam på gång via tredje. Kommer upp utvändigt om ledande ett Akela Play och kör sig faktiskt till täten här. Vi passerade 1000 meter på 20,3. Nu sitter Johan Untersteiner i förarsätet med nummer 7 Lucifer Sam. Som har dryga 1500 meter kvar till mål. Fortsatt första häst i andra spår då för 3 Strong Lover. Rygg på ledan 1 Akela Play. Då är nummer 6 Balanced Rudder på gången via tredje spår. När nummer 7 Lucifer Sam strax har 1200 meter kvar till mål. Och ska upp och passera 1500 meter. Leder nu och passerar 1500 meter på 18,8. Fortsatt via tredje spår, nummer 6, Balanced Rudder. Tredje utvändigt fortsatt, 11, Rado SV. Ut i andra spår, längre ner, 9, Echo Elholm. Avsluta på innen, gör 2, Hot Hot Hot. Men där framme, nummer 7, Lucifer Sam. Som har dryga 800 meter kvar till mål. I ryggen skuggar ett Akela Play. Utvändigt 6, Balanced Rudder. Vi kommer strax upp för 2000 meter. Det passerar Lucifer Sam på 17,7. På gång då via tredje spår nummer 11 Rado SV. Bjuder rygg till nummer 5 Explosive Peak. Fast i andra utvändigt nummer 3 Strong Lover. In i slutsvängen 7 Lucifer Sam. Med längden till godo på de övriga med 400 meter kvar till mål. 7 Lucifer Sam ökar nu tempot där framme. Ett Akela Player, andra övriga har det kämpigt just nu. Att hänga på nummer 7 Lucifer Sam som är först in på upploppet. Ett Akela Play försöker att utmana med 7 Lucifer Sam. Har många längder till godo nu på nummer 1 Akela Play. Johan Untersteiner, han fin åker den sista biten med nummer 7 Lucifer Sam. We'll be right back.
Då har vi ordningsföljden klar ifrån lopp 8. Här segrar nummer 7, Lucifer Sam och Johan Untersteiner. Tvåa nummer 1, Akela Play, Anders Svanstedt. Trea nummer 6, Balance Rudder och Jan Henriksson. Ordningsföljd 7-1-6. Lucifer Sam är uppfödd av Blå Vision i AB i Malmö. Det är Peresam HB i Malmö som äger. Det är Peter Untersteiner som tränar och i sulkin Johan Untersteiner. Tonight's the night, we gonna make it happen. Sjunger de väl i So I'm So Excited. 3 så här långt. Ja. Och den här vinner lopp. Ja, men han står verkligen på tur för att vinna lopp faktiskt. Han har gjort många bra lopp och... Alltså, känner man det i träning? Alltså, förstår du? Om en häst har gjort det bra men inte liksom får vinna, känner man ändå att hästen håller liksom en form och är taggad? Ja, ofta så känner man ju i träningen att liksom, ja, den är verkligen på gång och verkar hålla fortsatt form, absolut. Nu har jag inte kört den här träningen så jag kan inte säga för mycket, men pappa var rätt nöjd i värmningen och vi hade en liten diskussion om utrustningen innan vi åkte ut. Och, vad diskuterar ni? Nej, vi har mixat lite. Han har sprungit och brutit ganska mycket i loppen innan och nu på slutet så har han gjort lite varannan start så där. Ena gången har han varit lite på vänstertömmen, nästa gång har han varit lite på högertömmen. Så att vi diskuterade lite hur vi skulle göra, men valde att inte ha någon form av hjälpmedel utan bara ha ett vanligt helstängt huvuddrag. Och det är rätt. Va? Hur funkar det? Det funkar bra. Hur skön är en sån här kväll då? För du tog bort käken på en Morbello. Det här fungerar jättebra. Alltså, känner man att man är i flytet och är helt plötsligt hjärnan också med? Jo, det är klart att det kunde bli bra utan gjort de här förändringarna. Men klart, det känns ju extra bra när man gör en förändring och resultatet blir en seger. Då känns det extra bra. Det är ju liksom vårt jobb att göra de besluten. Och man kommer in i perioden när alla beslut blir rätt och nästa period kommer in så blir alla beslut fel. Bara hur rätt man än tänker tycker man så blir det fel i alla fall. Så att det går upp och ner. Grattis. Tack så mycket. Johan Untersteiner, tredje inom V64 när han vinner med Lucifer Sam.